Hej, då har vi kommit fram till exempel på det här med bevarande av rörelsemängd. Vi ska ta tre stycken sådana, de kommer ta några minuter så jag gjorde det till en egen video. Håll i dig så kör vi. Oj, oj, oj. Ah, då får vi gå igenom. Här har vi exemplen, vad trevligt. Vi har Stålmannen i första exemplet. Han flyger med 12 meter per sekund när han träffar på General Zod som står still och slår till honom. Zod flyger iväg med hastigheten 18 meter per sekund. Så ordentligt smocka får han från Stålmannen. Stålmannen vet vi väger 92 kilo medan Zod väger 70 kilo verkar som. Vilken hastighet får Stålmannen efteråt? Och är det här en elastisk eller oelastisk stöt? Två stycken mycket relevanta frågor att ställa i det här sammanhanget. Jag kan förresten påpeka det här. 70 kilogram får vi gissa att det är två gällande siffror för att förmodligen är uppgiften skriven på det viset. Egentligen är det ingen chans att veta om det är en eller två. Då ska man gissa på en. Men vi säger att det är två just nu. Okej, vilken hastighet får Stålmannen efteråt? Vi kan utnyttja rörelsemängd för att räkna på det här. Och vi ska se. Vi har en stöt. Den här smockan som General Zod får är väldigt kort. Den går fort jämfört med andra saker som händer. Så vi kan räkna med att rörelsemängden bevaras. Det är lika mycket rörelsemängd före som efter. För alla yttre krafter är så svaga att de liksom inte spelar någon roll under det här tidsintervallet. Vi kan kolla på rörelsemängden för Stålmannen. S här står för Stålmannen och 1 står för att det är innan smockan. Det är Stålmannens massa gånger Stålmannens hastighet och det blir 1104 kilogrammeter per sekund om vi räknar på det. General Zods rörelsemängd är ganska lätt att räkna på för han står stilla så det blir 0 kilogrammeter per sekund. Den totala rörelsemängden innan smockan är alltså 1104 kilogrammeter per sekund. Eftersom det här är en stöt så vet vi att rörelsemängden efteråt är lika mycket som rörelsemängden innan. Så rörelsemängden efteråt blir också 1104 kilogrammeter per sekund. Intressant. Vad betyder det? Jo, det betyder att Stålmannens och Zods rörelsemängd efter smällen är 1104 kilogrammeter per sekund. Och vad betyder det då? Ja, vi vet General Zods hastighet efter smällen. Och vi vet General Zods massa. Så kan vi räkna ut hans rörelsemängd. Multiplicera de två och få fram det till 1262 kilogrammeter per sekund. Det är mer än den totala rörelsemängden. Det betyder att Stålmannens rörelsemängd måste vara negativ om det här ska gå ihop. Om vi tar skillnaden mellan de här två, det är 156 minus 156 kilogrammeter per sekund måste Stålmannen ha. Om Stålmannens och General Zods rörelsemängd tillsammans ska vara 1104 kilogrammeter per sekund. Okej, om det är Stålmannens rörelsemängd, vad är Stålmannens hastighet då? Ja, det är inte så svårt. Vi har hans massa och vi har hans rörelsemängd, kan vi räkna ut hastigheten. Vi delar med 92 kilo och då får vi fram ungefär 1,7 meter per sekund bakåt. Alltså minus 1,7 meter per sekund. Om vi avrundar till två gällande siffror. Okej, så vad händer här då? Hemligheten är att vi vet att i den här stöten bevaras rörelsemängden. Vi har alltså lika mycket rörelsemängd före som efter. Vi kan räkna ut rörelsemängden före. Den är 1104 kilogrammeter per sekund. Vi kan räkna ut General Zods rörelsemängd efteråt. Och då vet vi vad Stålmannens rörelsemängd efteråt måste vara. För att de två tillsammans ska bli 1104 kilogrammeter per sekund. Utifrån det kan vi räkna ut Stålmannens hastighet. Som visar sig vara negativ. 1,7 meter per sekund bakåt. Är det här en elastisk eller oelastisk stöt då? Ja, vi kan kolla på rörelsemängden. Vi har MV2 genom 2. MV2 genom 2. Här har vi Stålmannens rörelseenergi. Så har jag rörelsemängd. Rörelseenergi menar jag. Och General Zods rörelseenergi. Och det blir ungefär, eller ganska exakt, 6624 joule. Om vi kollar på kinetiska energin efteråt då, så blir den 11472 joule ungefär. Oj då, tänker vi. Den har blivit mer. Det här var väldigt konstigt. Då kan man börja tänka, har jag räknat fel? Är någonting galet här? Men det behöver inte vara. Rörelseenergin kan öka. Det som har hänt här på något vis är att Stålmannen har använt
energi i sina supermuskler som är lagrade och smäller till General Zod. Stålmannen är lite grann som en spänd fjäder av stål som smäller till General Zod, och då frigörs energi där. Så rörelseenergin kan faktiskt öka i såna här händelser. Om vi då har lagrad energi som kan frigöras på något vis. Döda ting på det viset kanske inte, eller ting som inte kan utveckla energi. Där kan vi inte förvänta oss att rörelseenergin ökar. Men det går faktiskt att det blir så här. Däremot kan inte rörelsemängden öka. Den kan inte öka, den kan inte minska. Den måste bevaras. Men vi kan i alla fall konstatera att stöten inte är elastisk. Det är faktiskt så att rörelseenergin har ökat. Och det är lite överraskande, men så kan det faktiskt vara i det här exemplet. Vi kollar en annan grej då. Vi har Barbapappa och Barbamamma. De springer rakt mot varandra i någon form av chicken race. De har båda farten 5,0 meter per sekund och kolliderar en fullständigt oelastisk stöt. Det betyder att de liksom far ihop och fortsätter tillsammans efter det. Barbapappa väger 92 kilo, Barbamamma väger 64 kilo. Så vi har två frågor till det här. Vi ska beräkna deras gemensamma hastighet efter stöten. De har en gemensam hastighet för de liksom smälter ihop i den här fullständigt oelastiska stöten. Och sen så ska vi räkna ut hur stor andel av rörelseenergin som förloras när de smäller ihop. Okej, sätter igång. Deras gemensamma hastighet efter stöten. I sådana här lägen kan det vara trevligt att rita bilder. Jag har ritat en bild här. Här har vi Barbapappa och Barbamamma. Barbapappa har massa 92 kilo, hastighet 5 meter per sekund. Då kan vi räkna ut rörelsemängden. Barbamamma har väger 64 kilo, har hastigheten minus 5 meter per sekund. Kom ihåg att vi har riktning på hastigheten här. De springer mot varandra så de har olika riktade hastigheter. Och då får vi en rörelsemängd som är negativ, minus 320 kg meter per sekund. Den totala rörelsemängden för de här två är alltså 140 kg meter per sekund. Om vi lägger ihop Barbapappas och Barbamammas rörelsemängd. Det här är en stöt. Så är den totala rörelsemängden bevaras. De smälter ihop på det här viset i den fullständigt oelastiska stöten. Så rör de sig förmodligen åt höger. Vi kan kolla här. Barbapappa väger mer, så vi kan gissa att hans hastighet spelar större roll än Barbamammas hastighet. Vi kan också se här att den totala rörelsemängden är positiv, så att det kommer bli en rörelse åt höger det här. Okej. Men Barbapappa och Barbamamma smälter ihop på det här viset. Och vi vet att den totala rörelsemängden bevaras. För det måste den göra i stötar. Precis som energi varken kan skapas eller förstöras. Det kan omvandlas till olika former. Behöver inte vara rörelseenergi. Men den kan inte försvinna. Samma sak med rörelsemängden. Den kan inte försvinna. Så den totala rörelsemängden är 140 kg meter per sekund. Barbapappa och Barbamamma väger tillsammans 156 kilo. Och då kan vi räkna ut hastigheten. Den blir ungefär 0,9 meter per sekund. Skriv ett svar avrundat till gällande siffror, två stycken. Och så blir deras gemensamma hastighet 0,90 meter per sekund. All right, det var första frågan. Ska vi kolla på den andra då. Hur stor andel av rörelseenergin förloras i krocken? Vi kan räkna på rörelseenergin innan stöten. Det är Barbapappas rörelseenergi plus Barbamammas rörelseenergi. Och slår vi det på räkningen så får vi 7800 joule. Kollar vi in rörelseenergin efter stöten. Så om du är listig har du sparat den här hastigheten som är variabel på din räknare. Så att du slipper sitta och skriva massa decimaler för hand. För du vill inte räkna vidare på det här avrundade värdet 0,90. Du vill ha så många decimaler du bara kan. Eller så exakta värden du bara kan. Rörelseenergin efteråt, Barbapappas plus Barbamammas massa. De rör sig åt samma håll med samma hastighet, så vi kan slå ihop deras massor om vi vill. Gånger hastigheten i kvadrat genom 2. Och slår vi det så blir det ungefär 62,82 joule. Hur mycket har förlorats här? Hur stor andel har förlorats? Ja, om vi tar och räknar kvoten mellan de här två. 62,82 joule är ungefär 0,008 av 7800 joule, så att det är en väldigt liten del av den totala rörelseenergin som finns kvar. Hur mycket har försvunnit? Ja, det måste vara ett
minus det här. Alltså 0,99195, så stor andel av den totala rörelseenergin har försvunnit. Avrundar vi det till två gällande siffror så får vi 99% av rörelseenergin har omvandlats till andra energiformer. Här en liten felstavning. Bonus för det. Så i den här smällen så försvann jättemycket rörelseenergi. I förra stöten så såg vi att det faktiskt blev mer rörelseenergi. Det var för stålmannen hade kemisk energi i sina muskler, sina supermuskler, som han använde när han slog till generalsådd. Här är det bara barbapappa och barbamamma som flopp, far ihop med varandra. Ingen smocka, ingen liksom extra energi som tillförs, utan de glider sakta vidare ute i rymden eller var någonstans de nu är. Med ganska låg hastighet. Det var det exemplet. Ska vi ta det tredje och sista. Det här är David och Goliat. De spelar hockey. Och David tacklar Goliat. Goliat står stilla innan smällen. Och David åker med 3,5 meter per sekund. Efter tacklingen åker de båda med 2 meter per sekund. Och så får vi reda på att David väger 90 kilo. Och de frågar, hur mycket väger Goliat? I sådana här lägen är det alltid värt att fundera över, kan vi få reda på det här? Är det möjligt att räkna ut det? För det är inte säkert att det går. Och det kan vara skönt att få reda på det så snart som möjligt. I det här fallet så visar det sig att vi kan det. Vi kan räkna ut rörelsemängden innan. För vi har... Nej, det kan vi inte. Okej. Vi räknar på det så ska vi se vad som händer. Vi har det här. David och Goliat. David far mot Goliat med 3,5 meter per sekund. Vi vet Davids vikt, så vi kan räkna ut rörelsemängden här. Den är 315 kg meter per sekund. Goliats vikt kan vi inte, men vi vet hans hastighet, så rörelsemängden före är ganska lätt att räkna ut. Den är 0 kg meter per sekund. Så den totala rörelsemängden är 315 kg meter per sekund innan smällen. Vi vet att det här är en ganska kort stöt, så rörelsemängden är bevarad. Den här mängden, 315 kg meter per sekund, kan inte försvinna. Den kan liksom delas upp på David och Goliat på olika sätt, men den kan inte försvinna. Om vi har krafter utifrån så kan den gå iväg till andra objekt också, men totalt sett kan den inte försvinna. Precis som energi inte kan försvinna. Nu ska vi se vad som händer här då. Efter smällen så far David och Goliat vidare med, vad hade vi för hastighet? Jag har glömt nu. Var det 2,0 meter per sekund. Bra. Då kan vi räkna ut den totala rörelsemängden här. Det är Davids vikt plus Goliats vikt gånger den här hastigheten 2 meter per sekund. Davids vikt kan vi. Goliats vikt kan vi kalla för x. Har vi gjort tidigare. Kan vi säga att den totala rörelsemängden, 315 kg meter per sekund, det är 90 plus x gånger 2. Och vips, pips, så har det här blivit en ganska enkel ekvation att lösa. Gör vi det så får vi fram att x är 135. Och det är alltså Goliats vikt. Avrundat, det är två gällande siffror för det är det vi har. Så säger vi att Goliat väger ungefär 140 kilo. Och man kan fråga sig om man ska avrunda den här 135 till 140 eller 130. De flesta skulle avrunda det uppåt. De som är väldigt kinkiga kan tycka att vi ska avrunda så att den här siffran blir jämn. Så man slipper systematiska fel i uppåt avrundningar. Oavsett vilket så kan man säga att det här blir 140 kilo. 130 kilo hade varit okej att svara också. Och det var det. Tre exempel på hur man kan räkna med bevarad rörelsemängd. För att ta reda på saker som hastigheter, massor och i viss mån kan man också prata om rörelseenergi och sånt här utifrån det här. Stora take home message här är att rörelsemängd bevaras. I korta stötar så är rörelsemängden före lika mycket som rörelsemängden efter. Och om du inte har några externa krafter, du har ingen gravitation eller något sånt, så är rörelsemängden alltid bevarad. Det betyder förresten att universum som helhet, om vi inte tror att det finns några krafter utanför universum som drar i universum, så är universums rörelsemängd konstant. Vi har en viss mängd rörelsemängd i universum och den är där hela tiden, bara flyttas runt mellan olika föremål. Det kan vara kul att fundera på någon kväll när du ska ligga och sova, men nu föreslår jag att du tar och funderar lite själv kring frågor om rörelsemängd. Vi ses i en annan video. Hej då!